Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i V64:ans andra avdelning. Bra start från favoriten 3 Bowling Triple X som är utvändigt ledande 1 Bersan. Nummer 3 Bowling Triple X till ledningen in i den första kurvan följd av 1 Bersan. Sedan som 3 på innerspår nummer 4 Luttortin. Först i andra spår 2 Mariga Mary. Längre ner i andra spår som 2 har vi nummer 11 Molière. Fram i tredje utvändigt en bit ner kommer nummer 12 Frank Skidjon, fjärde utvändigt i kön för 7 Bellini Face. 500 meter på kilometertiden 19,0. Drygt 2 var kvar då för ledande 3 Bowling Triple X med 2 Mariga Mary utvändigt, ryggledaren 1 Bersan, andra utvändigt 11 Molière. 3 invändigt för 4 Luttortin. Tredje utvändigt efter en liten lucka nummer 12 Frank Skidjon som 4 på innerspår finns nummer 8 Cefalo. Fjärde utvändigt har 7 Bellini Face, femte invändigt nummer 9 Bo Allegretto. Attack från sista platsen via tredje spår nu nummer 5 Magnifico. Allra sist i fältet då nummer 6 Pop. 1000 meter efter 19,1. Snabbt fram i spåren 5 Magnifico som nu finns utvändigt ledande 3 Bowling Triple X som har 1500 meter kvar. Leder med 1 Bersan i rygg först i andra spår då nummer 5 Magnifico som har gett andra utvändigt till 2 Mariga Mary. Då har vi tredje utvändigt för 11 Molière. Som 3 på innerspår följer 4 Luttortin. Har bakom sig fjärde invändigt nummer 8 Cefalo. De närmar sig 1500 meter med nummer 3 Bowling Triple X i ledningen. Passering 1500 kilometer tid 18,4. Strax ut på slutrundan. 3 Bowling Triple X leder. 5 Magnifico utvändigt i rygg på ledaren 1 Bersan. Andra utvändigt nummer 2 Mariga Mary. Attack i tredje nu från 7 Bellini Face. Får 11 Molière framför sig. Nummer 11 Molière leder tåget i tredje spår men dessa har en bit fram till ledande 3 Bowling Triple X som strax går ut på den sista bortre. Har 5 Magnifico utvändigt 1 Bersan i rygg. Fram som 4-5 nu via tredje spår 11 Molière med där bakom nummer 7 Bellini Face. Med från kön också i tredje 10 Santana Griff. 2 varv på 17,9. Nummer 3 Bowling Triple X in i slutsvängen har nu mindre än 500 meter kvar. Leder med längden till utvändiga 5 Magnifico i rygg på ledaren 1 Bersan via tredje spår. Nu nummer 7 Bellini Face då nummer 11 Molière gått ner 2 utvändigt. Så ser det ut här med 300 meter kvar. Vi har där framme nummer 3 Bowling Triple X i dryga längdens ledning när vi svänger in för upplopp följd av 1 Bersan 5 Magnifico. 3 Bowling Triple X med klart grepp om loppet när vi har drygt 100 meter till linjen. Nummer 1 Bersan försöker på open stretch. Men André Eklund kan sitta hur lugn som helst. Han går ifrån den sista biten med nummer 3 Bowling Triple X. Diskvalificerad nummer 4, Luttortin. I know
Resultat lopp 5 V64-2 är segrade nummer 3 Bowling Triple X André Eklund. 2 blev nummer 1 Bersan, Carl-Johan Jeppsson, 3 nummer 8 Cefalo, Henriette Larsen. Ordningsfull 3-1-8. Segrande Bowling Triple X är uppförd av svenska Rainbow AB som också äger det Kristina Medin som tränar och André Eklund i sulken. Välsar kretsen kring Bowling Triple X välkomna fram till vinnarcirkeln. Dags för prisutdelning. Varsågoda. Grattis. Tack. Vad du säger om Bro Bowling Triple X idag? Riktigt skönt besked. Han... Du ser ändå lite sådär, jag har blivit kysst första gången eller alltså kört moped. Du ser verkligen glad ut. Ja, men det var lite kärlek första gången jag körde honom. Det var i kvalloppet. Och, det är en häst med lite extra, definitivt. På vilket sätt? Han är klok. Han har bra fysik. Och väldigt fin inställning till sitt arbete. Det är sån häst man tycker om att köra. En väldigt mysig, trevlig och vill samarbeta. Är han komplett? Nej, inte ännu. Men han ska bli det. Han har haft aktionsproblem. Framförallt när han börjar bli lite trött. Att han inte riktigt bär upp sig runt svängarna. Och hur var det idag? Mycket bättre. Vi är på helt rätt väg. Varit lite hos veterinären och så. Och då, nej, vi börjar hitta rätt. Är det en svårkörd häst? Nej. Utan svårkörd när han har dåliga dagar kan han vara runt sista sväng då, men annars är han väldigt lättkörd. Vad hade du för känsla i dagens lopp? Ja, fick ju bestämma precis så som jag ville och kunde ha honom morsk runt sista sväng då som är hans lite akilleshäl. Men idag som det var idag så hade det inte varit någon fara utan han var i riktigt fint skick idag. Vinner han V75 2017? Det har han definitivt kapacitet till och fortsätter åt rätt håll så gör han det. Grattis. Tack. André Eklund säger det. Stefan Medin står där med hederspris från Coporum och andra goa grejer. Hur känns det här? Ja, det känns jättebra. Mycket bra. Hur högt håller ni den här hästen? Ja, vi håller den här ganska högt. Alltså. Han är ju, vi har ju jämfört honom med Inferno lite grann. Han är exakt samma typ, tycker jag. Inte färgledes, men alla problem har varit samma. I stort sett. Att, sen är han kanske inte inför han var grymt lågpulsad, men det är ju inte den här direkt. Så att, men han är samma typ. Samma grova typ. Hur känner man när man står och tittar på då? Det går bra om man har jobbat så mycket med det här och kommit rätt på det liksom. Ja, det såg ju, André var väldigt, väldigt nöjd i värmningen idag. Så att det kändes ju lite tryggt. Och för en gångs skull så var det inte så där vrålkörning hela vägen. Utan han fick sitta still lite grann. Och, så att, det kändes skönt. Hur tänker ni kring framtiden? Ja, vi får se hur han har tagit loppet här nu. Men han står ju väldigt, väldigt bra inne i ett lördagslopp tror jag. Så det är väl risk att det blir ett sånt nästa gång. Risk? Chans heter det om det är någonting positivt. Ja, och chans då. Grattis Rätta. Tack så mycket. Stefan Medin, han är strålande glad efter han och Kristina Medins Bowling Triple X. Fortsätter sitt segertåg, om vi får kalla det så. På 7 starter har det blivit 3 segrar och denna gången var det 25 000 kronor i första pris. Här kommer segerflering i lopp 5 V64-2. Nummer 3 Bowling Triple X, tränad av Kristina Medin och körd av André Eklund. We'll be right back.
Spelsiffror lopp 5, segern till